Det borde vara sälen sen. Ja. Ja, vi är på väg till Österlen. Det är Österlen lyser och vi ska cykla där. Vi skulle cyklat i 3 dagar men Sven måste åka hem till affären. Och sen ska jag cykla själv de sista dagarna. Men idag ska vi cykla båda. Vi ska testa min nya belysning. Jag har fått, vad har jag fått för någonting? 4000 lumi har jag fått i ljus. Lumen. Ingen aning om vad det betyder. Men Sven har inte bytt på sin cykel, så vi kan ju se om det blir någon skillnad. Häng med. Då har vi bokat bord, så vi ses igen 7:00. Så tar vi allt med rummet och så då. Ha det bra så länge. Hej då. Cykla lugnt. Ikväll är det Österlen lyser här och då tänder man upp väldigt många byar och så sätter ut olika marschaller längs vägarna och så. Så då har vi tänkt att cykla i. I'm all alone out on the run. I've got no phone to call someone. Vi ska fortsätta. Jag måste bara stanna och titta. Jag tänkte så här, att här är ett ställe som har något konstgalleri öppet. Så vi stannar till där och så lägger vi upp rutten. Så, nu har vi satt cyklarna för vi ska gå in här på Vingårds glashytta och kolla lite. Har du sett mig som ballonger? Nej. Man kan nytta av en steg. Ja. Jag tycker det är fräckt när, liksom, när man använder växter och gör lite tak av. Går man in här tror du? Nej. Var går man in tror du? Här då kanske. Här var det. De här är fina som den här liksom lilla pricken där nere. Vi frågade lite grann om vad som händer i Baskemölla och då fick vi tips att vi skulle ner till keramikverkstaden och fråga Elisabeth. Så vi gör väl det. Just från Baskemölla, obesprutad, det är ju som hemma. Jag säljer en äpple. Fint. Don't be afraid, I'm by your side, the night has just begun. Fading lights and silhouettes, summer nights we won't forget. Just dive into the sunset. Oh, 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 oh. Så det är det som har gjort också. Ja, det är ju äppelmust kryddad med ingefära och kanelstång. Jag måste fråga, vad är Österlen lyser egentligen? Det är ju en helg som piggar upp för oss här på Österlen. Allhelgonahelgen varje år. Där varje by går samman och liksom lyser upp. Så privatpersoner och alla sätter ut elslingor men också tänder marschaller och eldar. Och sen är det ju många som har verksamheter som hittar på lite evenemang. Mm. Supermysigt. Ja. Ett jättemysigt arrangemang. Mm. Hur många tror du där är glada? Många. Det här är lite äppelfas. Hur långt har vi kört? 2,5 mil. 2,5 mil. Vi har kört här runt Gyllebosjön. Det var jättefint att cykla runt Gyllebosjön. Vi är här ute nu. Ska vi ta den här vägen? Upp till en väg. Ja, där, så liten bit, så kommer vi cykla upp i Kivik. Follow me, don't say a word, just shut your mouth and run. Don't be afraid, I'm by your side, the night has just begun. Jag har aldrig sett en ko med ett horn så på vart håll, har du det? Fading lights and silhouettes, summer nights we won't forget.
måste vi pröva vad det är. Vi tar en bit sån. Mm, vi tar en kryp. Det här är väldigt mycket. Kolla, den är fiskad. Den är lite häftig. Nej. Jag har lite skelett och sånt också. Kolla. Vart vill du vara? Här. Här, vad fint. Den bästa sol här. Ah, du har letat efter den bästa solen. Alltså, det är så himla fint här. Den är inte snygg, men den är väldigt praktisk, den här mössan. Det är lite kallt om öronen nu precis. Det som är det bästa att handla så här i en butik och gå ut och sätta sig, det är att man, det går snabbt. Vi kan få testa precis vad vi vill. Jag trodde det var en säl, den stenen. Ja, det liknar verkligen en säl där nere. Ingen restaurang har så fin utsikt som där det inte är restauranger. Och så kan man bara ta precis det man vill äta. Man kan äta makrill. Och så kan man äta någon god sallad som man tycker ser spännande ut. Vi tog kiwiksallad, blev jag nyfiken på. Och så har vi någon konstig ost, tror vi. Mm. Och då är det väldigt, väldigt bra att ha med sig en gaffel. Eller sked. Vi brukar alltid ha gafflar och skedar med oss i våra, de här väskorna, om vi fallat. Allt är slut, Doppe. Allt är slut. Just follow me into the night. Jump right off and take a dive. She said, follow me, don't say a word. Just shut your mouth and run. Don't be afraid, I'm by your side. The night has just begun. Lights and silhouettes, summer nights we won't forget. Just dive into the sunset. Här en gång och tittar på konst, tror jag. Har de egna kor då? Ja, ja. Det är eget från början till slut. Gud vad fint. Ja. Ja, men vi tar en smör. Ja. Är det svårt att göra äppelcidervinäger? Jättelätt. Då får vi kolla på det hemma till nästa år. Så nu så börjar mörkret falla och den här engelska trädgården hit bara måste jag igen till sommar. Så himla vackert. Nu lämnar vi alldeles strax Svabosholm och cyklar ner mot Södra Mellby kyrka. Nu har vi varit uppe vid Södra Mellby kyrka där man ska ha en vandring till Vitaby. Vi cyklar den vägen och sen ska tända min alldeles nya lampa. Var tänder jag? Jag fattar inte riktigt hur funkar det. Den funkar bra. Batteripacken, lampan. Så. Och är det olika ljus också på den? Helljus, halvljus, blinkljus och släck. Och då får jag liksom fram och trycka lite här. Ja. Du har ju med laddare så du laddar den. Drar isär den här och så laddar du den. Så att det är inga sådana batterier man byter? Nej, nej, nej. Det är skitsmidigt ju. Så. Det ska bli spännande att testa hur den funkar. Mm. Längtar till det blir kväll, va? Ja, men det gör jag. Oh shit, vad ljus det blev. Vilken belysning. Ja, ja, men då sticker vi. Den får ju verkligen visa vad den går för. Uh-huh. Snacka om ljus på den. Nu ska vi ner mot Vitemölle och kusten. Och det är jättemysigt att cykla. Cykelbelysningar. Här går en väg här.
Här har vi en enkel belysning. Sen har vi en rätt så fin belysning med hel- och halvljus. Där är halvljus och där är helljus. Och då slår jag till denna. Så. Min blir lite bättre. Och så ser den andra ut den bästa. Rätt fin skillnad. Hej, hej. Nu var vi här igen. 7,5 mil. Wow. Skämtar du? Nej. Jag måste berömma den här maten. Återigen så har de lyckats. Jag vill säga att detta är något av de bästa restaurangerna som jag har ätit på hela året. Så, nu har vi ätit en otroligt god middag. Och det allra bästa var, alltså det var fantastiskt gott, men helt outstanding var efterrätten. Nu så ska vi rulla ner cykeln här. Avständigt. Detta är nog det lyxigaste cykelförrådet vi har haft ever. Och nu så ska jag bara slänga mig där. Vi har varit ute och cyklat 8 timmar, 75 kilometer i november. Helt magiskt, det har varit så himla bra cykling. Ja, men det är sådana här dagar man är lite lycklig, eller hur Sven? Ja, det har varit fint. Ja, vi ska bara precis sova. Men jag tänkte ni får hänga med på fokusen också imorgon så ni får se hur den är här. Det känns jättekonstigt att du åker själv och jag ska cykla själv. Mm-hmm. Men ibland bara måste man jobba. Så är det livet. Mm. Hejdå. Hejdå. Vilken fin morgon. Ska jag för första gången cykla lite längre sträcka själv. Och så tänker jag att jag är van vid att åka upp till Älvdalen och skriva. Så idag tänkte jag ägna mig att försöka fördjupa tonen till de här reseberättelserna som jag har på sidan cyklat. Nu så ska jag gå in och käka frukost här på Maritim. God morgon igen! Jag bara älskar att vara på det här stället. Jag tycker det är helt fantastiskt. Det är jag som tackar. Det var jätteroligt att ha er här. Ja, och sen får jag säga att det var otroligt bra det här med cykelparkeringen i källaren. Behöver man boka det innan? Det är alltid bra att veta. Det är vårt favoritställe här. Men det är liksom så himla genuint. Ja, du har verkligen lyckats skapa en fantastisk känsla. Det här var ju jättetrevligt. Så, och med det så lämnar vi Maritim. Jag har till och med en lång frukost här på Maritim. Det är alltid lika gemytligt. Jag har lyssnat när gästerna checkar ut och alla är lika lyriska som jag. Och det var så härligt att höra att folk hade varit runt i Simrishamn och upplevde det där livet som är under Österlänlysor. Jag hoppas på att ni gillar den här filmen. Och ni vill se fler cykelturer på Österlen, Skåne, världen. Och vill ni det så glöm då inte att trycka tummen upp. Och prenumerera gärna på kanalen så ni inte missar något. Ha det bra!